Innan vi drar igång med denna videon så vill jag bara meddela att jag gör en giveaway på en Shark Gaming Velocity-mus. Väldigt snygg och väldigt grym mus. För att vinna denna så är allt ni behöver göra är att 1. Subscriba. 2. Använd kebab under supporta creator. Och skicka en bild på det att ni använder min kod. Antingen på Discord, Snapchat eller Instagram. Det finns länkar till dem i beskrivningen. Och 3. Kommentera klar i kommentarerna här nere så jag kan välja ut en vinnare. Och vinnaren dras om några dagar. Lycka till! Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt, som vanligt. Det är så här att vi ska göra en challenge. Går det att vinna genom att bara använda minigun? Och som ni säkert vet så gör jag många, har jag gjort många sådana här challenge där jag bara använder vissa vapen. Till exempel, här kommer massa bilder på alla jag har gjort. Det är hur många som helst. Men jag har aldrig gjort detta när jag bara använder minigun. Så det ska bli intressant att se. Gillar ni det jag gör på YouTube, tumme jättegärna upp klippet. Subscriba jättegärna. Klicka in ringklockan. Adda mig på sociala medier. Och använd gärna min supporta creator code. För det stöttar mig oerhört mycket. Hashtag ad. Då hörs vi i nästa video. Ha det fett. Hej. Jag ska göra en annan challenge nu. Det är att bara använda minigun. Hur hittar man minigun? Frågan är, hur hittar jag minigun? Vi säger så här. Om jag landar Grotto och ska ta Brutus minigun, får jag döda han med vanligt vapen? Ja, okej. Okay. Så jag får döda Brutus med minigun, men jag får inte döda någonting annat med minigun. Jag har ju en teori och det är att den bästa setupen är att köra med minst 2 miniguns. För att när den ena blir överhettad så bara byter man till den andra. Tror inte ni på det? Eller funkar inte det så? Jag vet inte ens om det funkar. Om det går eller om båda får liksom så här överhettningsgrej. Men den här, jag kommer ju aldrig få en minigun alltså. Inte en chans att jag kommer få den. Åh snälla, nu över kanten. Nej. Rip. Rip. Är det där man ska hoppa ner? Det har inte jag fattat. Är det så man ska göra? Varför inte jag tänkt på det? Eller jag har inte ens vetat om det. Ja, där är han. Let's go. Nu har jag allt jag behöver. Slänger vi det. Jag har 30 skott. Why har jag 30 skott? Why? Nej, nu kommer han. Nej, han dör inte. Jag har 2 skott. Kan jag få skott här inne? Nej, fy fan. Han måste dö. Die! 2 HP. Det är en annan här också. Jag tar denna snabbt som fan. Jag kan använda den. Har han hits här nu så är det ju kört. Åh, vad tur jag hade. Så, kom ät mig nu då. Gramesar. Alltså skyddades jag av denna lådan. Vad sjukt. Vad sjukt om jag vann på grund av den lådan. Tror ni att det var därför? Okej. Okay. Jag måste ju bara gå och döda den här. Det är en aura här någonstans. Frågan är, var är auran? Where are you at, aura? Where are you at? Han kan vara vad som helst. Vad vill jag göra? Tror ni jag kan one-shotta denna challengen? Jag tror faktiskt det. Inte för jinxad eller så, men jag tror... Missade jag minigun? Jag behöver 2 miniguns, det är målet. Var missade jag det? Ja, den måste jag gå och ta då. Det är klart jag ska ha 2 miniguns. Det är hela poängen med miniguns. Att man ska ha 2. Men då behöver jag slänga något. Vad vill jag inte ha? Åh, nice! Okej. Okay. Nu slänger vi den så. Och så tar vi upp de här crashpadsen. För det kan vara bra om man bygger till high ground. Så. Ja, vi drar. Nu snackar vi items. Dock, då känns det som jag behöver massvis med skott. Är det någon som vet ungefär hur många skott som försvinner om man skjuter upp tills den blir överhettad? 150, 80, 80, 100... Okej. Andra år så behöver jag massvis med skott. Så ja, come to daddy. Bara mata mig med skotten. Varför tog jag inte helikoptern, by the way?
Problemet med detta är ju, skulle jag få slut på skott så är det ju kört. Och skulle jag hitta en till minigun så behöver jag inte ens ta den. Eller, det finns väl ingen anledning att ha tre miniguns. Har ni någon gång vunnit, ni som kollar på detta, har ni någon gång vunnit med bara minigun? Vänta, jag har ju fan glömt att fråga. Vad tror ni? Hur lång tid kommer det ta att vinna denna challengen? A. 0 minuter till 30 minuter. B. 30 minuter till en timme. C. 1 timme till 1,5 timme. Eller D. 1,5 timme till oändligheten. Räknat då från och med första gamet. Jag har kört nu i 9 minuter exakt. Så skulle jag vinna detta gamet så är det alternativ A. 0 till 30 minuter. De som tar alternativ A, de tror ju verkligen att jag one-shotar challengen, typ. Men det är snällt, ni som tar A, jag gillar er. Ni tror på mig. Men jag skulle väl säga, jag har aldrig vunnit en challenge på första försöket. Eller ju någon gång. Men ofta så tar det typ ja, en och en halv timme. En till en och en halv är standard. Alternativ C skulle jag säga. Dock så är det ju bara 12 personer kvar här. Det är lite tråkigt dock. Alltså hur kan det vara 12 personer kvar? Efter en cirkel. Det här kan vara rekord för snabbast dödsfall i en lobby. Helt seriöst. Ja, jag hör folk. Här, nu kör vi. 11 pass kvar, där dog en av dem. Då har han fått massa mats. Han är där ute. Okej. Okay. Jag har till och med glömt vilket skin jag har så länge jag gått runt som en hankman. Han är där nere. Det är en dynamo. Är det en dynamo eller är det en nalle? Oh, it's a goddamn dynamo. Jag har ju detta skinnet. Ja, men sluta. Nej, jag behöver skott. Dö med dig. Svettdynamo. Uh-oh. 400 skott kvar. Oh! God damn it. Shit. Pommes. Innan han skjuter ner mig. Dö med dig då. Ja. Ja. Sorry for hyping it up. Men jag var fan. Fan då. Vad är det som händer? Jag blir helt till mig när jag dödar dynamo. Woo! Let's go! Åh jävlar, jag har aldrig blivit så glad av att döda en dynne. Jag måste bara... Sorry, Bram. Jag är ledsen. Åh, medkit. Jadå! Up up the biceps! Dö med dig då. Vad vill du då? Åh, nej! Varför skulle jag sagt det? Alltså det roliga är här nu att jag kommer inte kunna. Nej, jag är död. Hoppa! Han har en grappler. Dö med dig nu, vad ville du va? Ha? Alltså det går inte att göra något mot han här. Nej, det går inte. Han skjuter mig igenom väggen. Min spel alltså. Där försvann hans konto. Ja. F***,
Ich bin 26 Jahre alt und ich wohne in Skåne. Und ich liebe Fortnite spielen. Ja. Ja, das ist richtig, natürlich. Die Spiele kann bis sehr gut, aber er kann Streamsnipe mich. Und aber das ist nicht gut. Kannst du mich verstehen? Ja? Was hast du gesagt? Nein. Eine fantastic landing. Gut Emil, gut. Ja. Det blev ingen Brutus minigun detta gamet, så att vi får väl hoppas på en minigun någonstans här. Vad tror ni om det? Är det ett vinnande koncept? Jaha. Kan man inte få minigun i kistor? Skojar du? Kan någon stryka det? Är det liksom sant? Är detta 100% sant att man inte kan få minigun så kistor? Ja, men vad fan. Okej. Ja, då får vi börja tänka om här. Finns inte här något? Är inte det ett botställe? Det är väl en sån specialkista där i alla fall. Kan man få minigun och den specialkistan? Ja, okej, nice. Let's go! Hoppet lever vidare allihopa. De hoppe livs vidare. Hoppet lever. Alltså förra gamet var ju verkligen det gamet jag skulle vinna. Den är för OP, den här grapplen alltså. Faktiskt. Så vad han kunde göra. Han kunde bara hoppa upp och pumpa mig. Medan min minigun ska hålla på att ladda innan jag kan skjuta han. Här behöver jag alltså minigun. Annars är det... Ah, ni ser ju. Ha? Ni ser ju. Slänger vi den pumpen. Ni ser ju vad detta är på väg. Jag har allt under kontroll. Hur många gånger ska jag behöva säga det till er? Alldeles klar. För fan, alldeles klar. Alldeles klar. Okej. Om ni fick välja ett skin som är det absolut det snyggaste ni vet. Vilket hade ni valt då? Inte det mest raraste, utan det som faktiskt är snyggt. Många tycker att rare skin är snyggast bara för att de är rare när de egentligen inte är så snygga. Till exempel Renegade Raider. Midas. Default. Jelly. Alltså den här kan jag ju faktiskt använda decoys. Det tror jag ändå är ganska bra. Faktiskt. Vad tror ni om decoys? Jag behöver skott. Skott. Minigun bullets. Vilket tycker du? Alltså det absolut snyggaste. Alltså jag tycker nog att det snyggaste skinnet är... Jag vet inte vad det heter, men det är här med typ så här eldhatt. Eller typ så här spökhatt. Är det någon som vet vad det heter? Är det ingen som vet vilket skin jag menar? Det här med hatt, han med hatten. Spökkillen med hatt. Det är bara jag som vet vilken det är. Han var ute för typ 2 veckor sedan. Han är legendary. Och han har en hatt. Inte Battlehound. Jag menar någon annan. Han är typ blå. Han har blått skin. Alltså han är blå. Här har vi en kill. Jag måste döda han. Jag har 200 skott. Men du må väl dö där, eller? Åh, vad tur jag har. Jag har sån tur ibland. Alltså, det var ren tur. Det är så svårt med detta vapnet. För att jag måste ju ladda och skjuta. Så att det går typ inte att kombinera detta med att bygga, typ. Fan, det var farligt nära det där. Vi tar ett medkit här. Vet ni vad... Visste ni att det var 2 bröder som skapade Samsung? Det var Sam och Sung. Ärligt. Var det bra? Det var ett skämt. Nej, det var ett skämt. Nej, det är inte sant. Det var ett skämt. Tyckte ingen det var kul. Ärligt. De måste väl ha skrattat. Är det någon som kan vara helt ärlig med att ni satt där hemma och så fick ni ett litet fniss? Alltså, ni behövde inte gapskratta utan liksom bara liksom ett... Eller... Alltså jag behöver hitta skott. Jag kommer aldrig klara detta utan minibullets. Skott. Tack. By the way, visst äter man fiskpinnar med ketchup? Det kan väl inte bara vara jag som gör det? Sådana fiskpinnar som man köper i affären. Och så har man ketchup. Och något annat till. Gratismos. Det är lite konstigt att ha ketchup till det. Men liksom fiskpinnar funkar ju med ketchup.
Vad vill jag göra nu? Kan man få miniguns och drops? Där har vi en. Där har vi en fan. Vill jag göra detta? Vill jag verkligen göra detta? Jag kommer ångra mig. Nej, man kan inte få miniguns och drops. Okej. Okay. Vill jag verkligen göra detta? Han skiter i droppet. Frågan är om han ska ta det efter han har tagit. Frågan är om detta kan gå. Tror ni han kommer gå för det? Om han kommer hit så bara gör jag en surprise. Om inte jag blir snipad av någon innan det. Nej, skitsamma. Orkar inte. Orkar faktiskt inte stå och vänta. Jag ger mig det. Nej, vet ni vad? Vi behöver safea lite här nu. Varför tog inte han droppet? Är han helt från vettet eller? Kolla, nu är det 13 kvar. Förra gamet när jag kom så långt. Det var det 12 kvar efter en cirkel. Hjort, hjort, hjort. Där har vi en. Okej. Okay. Nu det börjar bli lite intressant. För att det är en där inne. Frågan är om de kommer mötas. Och så kan jag gå ut och säga tjena läget. Där är han. Nej, vad vill jag göra nu då? Alltså jag behöver döda någon för att få skott. Men alltså. Tack, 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 tack för fan. Okej, vad tar jag? Vad tar jag? Vad tar jag? Vad tar jag? Vad höll han på med? Varför gjorde han så? Körde vi någon Rambo fight? Okej. Vad har vi nu här? Vi har 2 stycken. 10 pers kvar. Alltså jag skulle behöva gömma mig. Du vet. För fan, gå och köp glass eller något. Behöver väl inte gå på mig. Toja, du är död. Då kan jag gå hit här och ta den här looten. Bara för att jag kan. Och vill. För att han... Oh, så, så. Så! Fullt i skott, nice. Åh, oh, kolla han. Kolla han där. Jag tror jag har hamnat i typ en plebb-lobby. Eller så här, lite sämre lobby i alla fall. Eller? Det skulle jag inte ha sagt. Nej, det går ju för fan inte. Snälla, gå härifrån nu. Alltså, jag orkar inte. Han dör fall damage. Alltså sluta nu för fan. Ja. Bra. Launcha. Dö. Bra där Emil. Oj. Wow. Nej jag fan. Åh, jag har sån tur. Jag har sån tur. 4 HP. Åh shit. Jag hatar mitt mekaniska tangentbord. Alltså det var inte med meningen. Det var inte med meningen. Jag kunde dött. Jag kunde ju ha dött. Jag kunde ju för fan ha dött. Så, det är jäkla tur att jag har crash pads tänkte jag säga. Men det var ju typ på grund av det som jag skulle egentligen ha dött. Ja, det är mot den. Okej, vad tror ni? Är det detta gamet jag vinner? Kommer jag vinna det? Kommer vinna detta. Vad är det jag ska ha här? De va? Var är han här då? Oh, han är där. Okej. Okay. Alltså det kliar så jävla mycket. Hallå,
fortsätta skjuta ner mig. Han kan gärna slösa väck sina skott för mig alltså. Ni tror på mig. Om jag vinner detta så har alla ni som tog alternativ B rätt. Jag bara låter han slösa väck allt sånt. Frågan är hur många sådana han har kvar. Bra, då är high ground. Och nu är han död. Då behöver han dö inom 700 skott. Han behöver ju snart dö alltså. 600 skott. Alltså hur många sådana har han? Ja, nu har han ingen med. Hej då. Nej, jag kan inte döva nu. Åh, han kunde one-pumpat mig där. Åh, oh, god. Okej. Okay. YouTube och Twitch. GGVP. Går du vinna med bara miniguns? Det går. Det går. Det tog två försök. Och ni som tog alternativ B. Ni hade rätt. GGVP. Easy peasy.